Hejsan! Förlåt för det där konstiga, men nu ska jag göra en frågestund för jag har fått cirka 50 frågor tror jag. Så, och jag har de första frågorna på min mobil och sen har jag några på min dator. Så ja. Jag tänkte bara börja. Hur gammal är du? Jag är 12,5. Har du stor eller liten familj? Jag skulle nog säga ganska stor. Concealer eller foundation? Concealer. Har du några syskon? Japp. I så fall, hur många? Jag har 2 helsyskon och 2 låtsasyskon. Och vad heter de? Mina helsyskon heter Mika och Theo och mina låtsasyskon heter Emma och Victoria. Vad heter du i mellannamn? Har inget mellannamn här, ja. Har du några djur? Ja. I så fall, vad för slags djur? En hund. Och vad heter de? Han heter Canvas. Sminkar du dig? Ja, kanske ganska så obvious i och med att jag sminkar någon. Och jag sminkar mig varje dag också, typ. I så fall, när började du med det? Alltså, i 5:an så hade jag smink kanske 1-2 gånger i veckan. Men det var nu när jag började 6:an som det blev liksom mer seriöst, typ. Är du nöjd med ditt egna utseende? Relativt. Och alltså ibland, de dagarna när mitt hår vill som jag vill är jag nöjd. Men alltså vissa dagar så är jag inte nöjd. Har du stort rum? Jag har ett rum hos min mamma och ett hos min pappa. Och inget av dem är speciellt stort. Vad heter dina bästa? Emily, Felicia, Ida och Hanna. Och Elinor är väl kanske med där också, kanske, jag vet inte. Har någon kille? No. Favoritlåt? Turn Your Lights Down Low med Jim och Måndagsbarn med Veronica Maggio. Favoritartist? Veronica Maggio kanske, Taylor Swift, Rihanna. Favoritfilm? En gång i pocket. Har du Skype? Yep. Min Skype är alltid i beskrivningen. Vilken är din favoritläsk? Sprite och must. Alltså påskmust eller julmust då. Spelar ingen roll. Hur gammal tycker du man ska vara när man börjar sminka sig? Det beror helt på. Bara ens föräldrar tycker det är okej och att man känner sig bekväm med det. Och jag liksom rekommenderar inte att börja med bassminkning och sånt direkt. Jag började med bara lite mascara eller Kajal var faktiskt det jag började använda först. Alltså lite mer så här seriöst. Men bara testa det fram och prata med dina föräldrar vad de tycker är okej. Nu låste min mobil så. Hur många har du varit ihop med? 4 kanske? Jag vet inte. Vad har du för favoritklädesplagg? Alltså många, men min hollisterkofta, den har jag haft i några videos. Jag hade den i min senaste Ullared-hall, så om ni inte vet hur den ser ut så kolla in min senaste Ullared-hall. Vad har varit det bästa med 2012? Det var ju ett tag sedan nu, men det bästa med 2012 var nog att jag blev mer säker i mig själv och det var verkligen det. Särskilt, det började kanske med maj, i början på året var det inte riktigt så, men maj och framåt så blev jag mycket mer säker på mig själv och jag blev mycket gladare. Och då hade jag börjat med YouTube också, så ja. Vad var det värsta med 2012? Efter sommarlovet 2012 började jag 6:an på en ny skola och då splittrades jag från mina gamla kompisar och hamnade i en klass som jag inte gillar, men nu, år 2013, så har jag bytt klass, men det värsta var nog ändå att jag fick gå i den klassen ett halvår. Hur lång tid tar det att göra det i ordning på morgonen? Cirka en timme. Om jag inte ska duscha. Annars tar det typ 1,5. Vad brukar du göra? Jag tror de menar på morgonen. Äta frukost, klä på mig, sminka mig, fixa håret, borsta tänderna och allt det där man gör badrummet.
typ där. Vilka länder har du varit i? Turkiet, Grekland, Danmark, Sverige då, Norge och Kroatien, Tyskland och Österrike. Vad vill du bli när du blir stor? Fotograf, radiopratare eller typ jobba på en bank? Vad är ditt favoritämne? Matte och bild, tror jag. Anders här. Jag fyller då jag, 10 oktober. Kan du göra en video när du gör gymnastik? Och jag tror den här personen menar på träningspass, för jag går inte på gymnastik. Men jag kan göra en träningspassvideo någon gång, men jag har precis liksom börjat träna hemma själv och sånt, för innan har jag tränat min konståkning, så jag måste bara mer komma in i min rutin lite. Jag har gjort det 3 gånger, tror jag. Så jag måste bara komma in i min rutin lite mer, men sen kan jag sagt göra det. Nu tar den bort mig. Så ja. Heter du Mellanan? Har jag redan svart på att jag inte har något. När började skolan igen? Fattar inte, jag går i skolan nu. Hur mycket väger du? Om jag ska vara helt ärlig, jag hade gärna kunnat säga det om jag visste. Men jag vet inte, jag har inte vägt mig, jag tror på hela detta år. Nej, men alltså, jag vet inte. Hur lång är du? Typ samma svar där, jag vet inte. Men jag skulle gissa på typ 159 cm, 160 cm, något sånt. Gillar du att svara på frågor? Ja, det är kul, för jag har aldrig gjort innan. Favorithobby, konståkningen, absolut. Eller vad man säger. Sämsta ämne i skolan. Om du menar det jag är sämst på, så är det NO. Vi hade nationella prov det idag, men det gick väl helt okej. Men NO, och jag tycker det är tråkigt också, så NO. Vad är ditt bästa smink? Nu hittar jag inte den. Fit Me Concealer by Maybelline New York. Och One by One Volume Express Mascara från Maybelline New York. Ditt bästa sminktips. Att vara sig själv och känna sig bekväm med det man gör. Som jag sa innan, när man ska börja. Att liksom försöka inte härma någon. Det kan faktiskt vara bra att härma andra i början. Men hitta liksom vad du själv är bekväm i. Och ja, lite sånt där. Och 10 saker du älskar att köpa. Det kan jag göra en separat video för. Kan du ha en giveaway? Jag har en giveaway, jag kan länka den i beskrivningen. Och jag ska sluta den när jag har 38 prenumeranter till. Så se till att vara med, så avslutas den snart. Och där är ganska bra priser, tycker jag själv. Men ja. Sen så har vi några frågor kvar. Och vissa av dem har jag redan svarat på. Och dessa har jag på datorn. Jag håller för här för att det står var jag bor och sånt. Oh my god, min skärm flippar ur. När fyller du år? 10 oktober. Går det på någon sport? Konståkning. Vad har du för intresse? En konståkning? Vem kompisar? Göra smoothie? Träna? Göra videos på YouTube? Var bor du? Skåne? Har du alltid bott där bott nu? Ja, jag har alltid bott i Skåne, men jag har inte alltid bott alltså, i detta huset. Har du något djur? Ja, min hund Canvas. Favoritdjur? Hund. Har du pojkvän? Nix. Bästa mascara? Ja, den 1x1 jag visade innan. Kan du visa ditt smink? Alltså, jag i så fall får jag göra en separat video för det, men jag tror inte jag kommer göra det på ett tag, faktiskt. Vardagssminkning? Alltså, kan jag göra en vardagssminkning? Jag har precis gjort det. Om du går in på min kanal så är den där. Varför får mobil? Jag har en iPhone 4. Den ligger upp på golvet nu. Varför låter det när du filmar? Det är faktiskt många som har frågat. Nu ställer jag under min dator. Och det är en fråga som jag faktiskt inte kan svara på. För jag har ingen aning. För just nu hör jag inget ljud. Men sen när jag stänger av, eller så, stoppar inspelningen. Så låter det så här. Drrr. Och jag vet inte var det ljudet kommer från. Jag får läsa manualen till min kamera igen. För jag har helt ärligt ingen aning. Men detta var hela min frågestund. Hoppas ni gillade videon och att vi ses snart. Hejdå! Hejdå!